Där rickade igång igen med en efterlängtad Skype med Krille Eriksson. På hemmaplan igen tror jag, Krille, hur är läget? Ja, sitter på krukan här. Sista helgen i krukans historia sen vi kom hit 5,5 år. Det är ju inte klokt. Så. När har ni avslutningsdag? Imorgon. Kör vi sista dag. Känns det vemodigt? Ja, lite grann faktiskt. Det blir ju ens liv liksom. Och, ja, lite grann. Så att, vi får väl se. Det blir något nytt. Ja, men det går inte att vara led. Ja, det blir någonting. Ja, det låter bra. Hur ser det ut inför imorgon då på Halmstad? Ja, i min värld, vad var det Tompa sa när vi satt i Spanien? Han klev av, va? Ingen utdelning. Vad gav det, 1,5 miljon eller 2,5? Jag kommer inte ens ihåg. Vi var ju fulla hela tiden, va? Så att, fick ni det är bara att spela. Nej. Vi var inte ens nära, men det är jättesvårt att säga om det ska bli högre eller låg utdelning. Ja. Alltså, om jag nu går under benämningen storspelare eller medelstorspelare eller sånt där, så det är bara att spela. Du kan aldrig påverka utdelningen. Okay. Det är bara att lira. Ja, och så som du alltid säger, man kan ju bara ha 7-1. Kan bara ha 7-1, det är det enda det handlar om. Ja, vi kör igång här. Ja, bronsdivisionen, lopp 1. Det är Halmstad förresten. Ja, halvdant upplopp, mitt emellan, ungefär som Solvalla någonstans ska jag kunna tänka mig. Där har vi en favorit i nummer 5, Baltica Yahoo. Den killen som äger den där, Ingmar Kron. Jag tror att det är han... Han är involverad i travet. Vad heter han? Jakob Kron, va? Han som är brorsa till honom. Just det. Jag tror han är på ATG Live eller någonting sånt där. Jag känner honom igen i alla fall. Den är kanonbra. Tillbaks efter vila, det gillar han. Men jag rankar faktiskt nummer 1 först här. Jennifer Tillmans häst. Det kan gå att hålla ut de här i startrusningen. Det är inte omöjligt. 1, 3, 4, 5 är jättesnabba ut och det kan ju bli en sån här så kallad regnbåge eller spiral eller vad kallas. De håller ut varandra. Alltså. Men vi tar några här. 1, 3, 4, 5, 8, 10, 11, 12 vill jag ha med också. 11 där, Per Lennarssons hästar har ju börjat röra på sig. De går jättebra för dem. Och, ja, det är väl inga procent alls på den där, tror jag. Nu är det ju inte Lennarsson som kör. Det är lite sämre kusk, men... Om de kör för fort där framme så gynnas ju de här starka 8 och 10, 11. Ja. Jättebra. Men vi tar dem. Okej. Okay. Vi har Halmstads kommunslopp i lopp 2, vad det nu innebär. Ja. Full medeldistans, voltstart. Två stycken jämnsträckade hästar, nummer 3 och nummer 7. En vrålstark häst i nummer 10. Men jag tar ställning och spikar Åke Svanstedts hästar, nummer 3, Pire Palema. Jag tror att han håller ut de här och... ta ledningen, om inte på en gång så håller han i alla fall ut 7:an och får överta efter ett litet tag. Jag tror att han vinner det här loppet. Okay. Stall Palema, Benders som äger Gidde Palema och allt, alla Palema. Ja, det kommer ur den stammen. Ja, Johnny Takte, jätteduktig. Jämnt streck på den och 7, så att jag väljer att spika den. Jättebra. Ja. Skulle jag ta med lite fler så det är absolut inte bara 7:an. Aldrig 2 hästar, utan då är det ett helt gäng. 6:an, Björn Goop, han vinner ju av annan i lördags. 2,2 miljoner eller vad han kör in. Ja, precis. Jag kan sätta några hästar i någon parentes. 6:an, 7:an. 6, 7, 10. Vad kikade jag mer på? Ja, men det var väl de 6, 7, 10 i alla fall. Okay. Kanske till och med 12. Ja. Men vi spikar den där 3:an. Jajamensan. Jag har satt in en spik på den. Ja, och vi spikar igen här i nästa lopp i gulddivisionen. Jaså? Ja, gör vi. Korta häcken. 4:an blir klar favorit. Den som jag hade lite feeling för där nere på Eskilstuna. Just det. Satt han ju fast med allting. Han har ju haft ett lopp. Den här gången kommer Ludde garanterat att köra. Om det så ska ta 3 varv innan han sitter i ledning så kommer han köra till ledningen. Mm. Men jag tror jag 3:an spetsar här. Och... ja, men han släpper nog med Rutgerket till 4:an Lavecron. Och så luddig ledning, det innebär lucka till de som sitter bakom. Mm. Jag tror han speedar förbi den där till slut. Så jag spikar nummer 3 Rutgerket här. Jaså? Ja, ja. Du gör så att han tar krigaren och spets, släpper upp och sen går han på slutet. Jag tror jag vet att 3:an tar ledningen. 2:an är också snabb, men jag tror inte han kör, hon kör någonting där. Utan jag tror 3:an spetsar och släpper till Lavecronos. Jättefint. Och Ludde är ju faktiskt bra, beror på om man äger hästen eller inte. Men han har ju en tendens att köra undan i sista kurvan. Och ja, jag tror att 3:an speedar förbi den där till slut. Det är ju alltid otroligt kul att hitta en sån spikkänsla på en som inte är
Ja, som är andra, tredje rankad någonting. 30% är det väl just nu. Det borde väl landa där någonstans också. Det är... ja, jag har lite feeling för att loppet körs så. Mm. Och ja, Åke Svanstedt, Jorma Kontio, bra kombination. Det har snackats lite grann om Time to Say Goodbye, häst 10 där med Örjan Kihlström i Sorken. Ja, jag såg att den var hårt sträckad. Den var till och med spik på i någon tidning jag läste någonstans. Men, ja, han kommer ju chansa invändigt och visst, det kan väl gå om och kör toktempo där. Men det blir inget tempo i det här loppet. Fyran kommer att få ledningen av trean inom 100 meter och... ja, sen händer ingenting. Nej. Händer ingenting sen. Och så först på slutet så kliver han om. Okay, ja, Ludde dra på i kurvan. Släpper ut trean. Okej. Okay. Så lätt kan det vara. Ja, så lätt. Fast vad enkelt det är. Ja, men det är bra. Då har vi två sköna spikar. Jag gillar det när vi har spikarna tidigt. Så kan vi lite mer gått till slutet. Ja. Sen kommer omgångens största favorit. Ja. Sex. Och han kommer att bli omgångens största favorit. Prey Frontline. Mm. Björn Goop kör kanonhäst, jättebra, och visst, det kan mycket väl vara en spik på V7, absolut, stark, startsnabb, men vad fan, den är för stor favorit. Jag har kryssat några hästar här som jag gärna vill ha med. Nummer 1 vill jag ha med. Jag vill ha med nummer 5, 6, 7, 8 och 9 och 10. Ja. En hel höger. 7 hästar. Ja. Men det, ja. Men naturligtvis ska man spika den på ett litet system, men 81%, ja. Ja, nej. Den synar vi. Kastar på pokersport. Ja. Synar. Det låter bra. Ja, precis. Syn på den. Vi hoppas på en liten skräll i fjärde loppet. Ja, det gör vi. Femte loppet, också en stor favorit, Ludde, bricka 1. Men det här är treåriga ston då. Då tycker jag man borde kika lite grann på de som får resa långt. Det brukar vara jobbigt. Övernatta, treårigt ston. Kanske de har gjort 5-6 starter i sitt liv. Nu vet inte jag om det är några sådana. De danska hästarna, de borde väl kunna åka lördag morgon va, med färjan. Just det är inte så långt in i Sverige för danskarna. Nej. Det kan inte vara så långt. Men om du nu hittar några hästar som ska övernatta, då bör man tänka på det. De här treåriga stona, de är, i och för sig nu är de lite äldre då. De fyller ju 4 månader. Men... ja, jag har garderat henne med 6, 7, 8. 1, 6, 7, 8. 9, 10, 14 har jag kryssat. Faktiskt. Och där har vi... 1, 6, 7, 8, 9, 10, 14. Ja, och där har jag också ungefär samma teori som i gulddivisionen där. Om nu Ludde skulle få iväg ettan här och braka till ledning, vilket han förmodligen får, då sitter ju då Jorma Kontio i ryggledan, om det blir som jag har tänkt, med nummer 8. Just det, fröken så. Sträcka på 7, 8, 10% kanske i slut. Och Ludde kör undan i kurvan, det gör han säkert. Ja, vi har en god tränare. Ja, Björn Goops här tränarhäst. Ja. Jag vet inte vilken han kör själv. Den där. Ja, de äger den 14 där. Just det. Nej, de äger båda. Ja. Jag vet inte, han har valt 14 istället. Jag vet faktiskt inte varför jag gör så här tidigt. Men, han får gärna vinna till 7%. Det tycker jag låter som en bra plan. Mm. Okej. Okay. Nu börjar dagens dubbel. Ja. Ja, och här blir trean favorit. Mm. Vinna allt är kul med Flemming. Jättebra, haft ohyggligt dåliga startspår. Han har haft 11, 11, 10, 11. Nu har han framspår, luktar ledning. Han som äger den där satt faktiskt och drack en öl på krogen i veckan. Jaha. Mm. Och då sa jag det till honom. Jag tror den blir favorit. Och vart han jätteglad. Okay. Men den bästa hästen i det här loppet tycker jag, det är nummer 8, Politiken. Jag tycker det är en kanonhäst. Hade han haft bättre spår då... ja, då har man nog kunnat gått på honom lite grann. Men vi garderar upp det här också. Vi tar de här norska hästen också. 3, 4, 5, 8 har jag kryssat för. 3, 4, 5, 8. Mm. Okej. Okay. Jag vet inte vad vi är uppe i nu. Men... jag kan räkna lite snabbt här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är 28. 140. 196. 200 radar. Eller? Nej, jag måste vara med. Va? 1, 2, 3. Ungefär 1600 minus 32. 1568. Är det så pass? 1568, så du kan inte vara så kraftfull i sista.
Nej, och nu är han ju här igen och hon, femman här, Don't VRPGS här som, ja, jag såg ju han satt till, han gick, han såg ju strålande, hon såg ju strålande ut här på Eskilstuna, men ja, nu måste det vara dags. Det är ju synd att den här jävla ettan startar. Mm. Det är väl ett av de bättre storna i Sverige förmodligen. Mm. Ja, det är nog Sveriges kanske, ja. Men innerspår där, ja. Nu är det ju tyvärr två strykningar, så det är ju lättare för henne att ta sig ut. Just det. Ja, nu har vi ju inte så mycket pengar kvar, men nej, vi får välja att spika henne den här gången, femman. Det är en tuff spik i det loppet. Ja, det är det faktiskt. Och det är ju vad jag känner. Skulle detta komma ut, då är hon svårslagen. Mm. Men samtidigt, det är mycket efter i raden. Formen, ja, måste ju ta slut snart. Man tjänat i åren den här. 1,7 miljoner snart. Hela Melanderstall måste väl snart få en liten svacka, tycker jag. Men jag rankar i alla fall 5-1-9 i det här loppet. Men vi väljer att spika femman. Det måste vara dags nu. Vi ger oss inte. Ja. Jag sätter ettan inom parentes. För vi ger oss inte. Nej. Alltså, vi säger att spela för den pengen som vi pratar om, 1568, det blir alltså 784 kronor. Ja. Men jag tror definitivt att det skulle räcka med de där tre hästar. 5-1-9, Niaman i SM, och hon är ju lika bra hon. Ja. Hon är inte mycket sämre än ettan, men vi släpper inte den där Don't Wear PGS. Det måste vara dags då. Men om vi säger så här att vi har någorlunda skapligt med stålar, då kommer vi upp i 4 000. 519 i sista loppet, ja, i alla fall. Ja, ja. Då blir det ett system på 4800 nästan. Ja. Jag har ju hållit mig inom ramarna här nu ett halvår, så vi får väl, ja, vi blåser på 4 700. Ja. Det kostar 2350. Du tror det kan vara värt det, för det blir bra pengar, eller? Ja, vi ska ha 7 rätt. Ja, så enkelt är det. 7 rätt ska vi ha. Det går inte att förstå. Men 7 rätt börjar vi med, sen får vi se vad det ger. Ja. Ja. Ja, men det är jättebra, Krille. Kul att prata med dig igen på hemmaplan, och jag försöker komma förbi och säga hej imorgon på Krukan. Precis, hälsa dina tittare också. Men välkomna till Krukan på en bärs imorgon. Ja, det låter bra det. Ja. Okej, ha det bra, Christer. Tack så mycket. Hej då. Bra, hej.